Den här terrassen ligger i soligt läge och behöver nu oljas. Se till att du har bra väder utan regn innan du börjar. Skydda växter och träpanel du inte vill kladda ner med olja. För det här jobbet behöver du tvättborstar, förlängningsskaft, slipverktyg, vinklad oljepensel och vårt terrassrollersätt som är mycket praktiskt. Det är också en fördel om du har tillgång till högtryckstvätt. Vi börjar med att tvätta. Häll upp terrasstvättmedlet i en hink. Använd en tvättborste för att lägga på medlet. Låt medlet verka enligt beskrivningen på förpackningen. Skrubba noga med tvättborsten och håll trätt fuktigt hela tiden. Spola av terrassen med högtryckstvätt. Var försiktig och håll inte munstycket för nära trätt. När trätt är torrt slipar du terrassen. Borsta av slipdammet med en borste. Nu är det dags att olja in trät. Börja med att rolla terrassen. Använd rikligt med olja. Stryk två brädor åt gången så blir det lätt att fördela oljan och slippa dubbelstrykningar. Använd oljepenseln för att fylla i springorna. Penseln är även bra att använda på ställen som är svåra att komma åt. Sen fortsätter du på samma sätt över hela terrassen. I den här filmen oljar vi i solljus. Det är inte helt optimalt, så undvik det om du kan. Låt terrassen torka enligt anvisningarna på oljans förpackning.